Hallå där och välkomna till en uppdatering av bankindex tänkte jag vi skulle titta på. Det var ett bra tag sedan och framförallt bankerna har ju gått riktigt bra det senaste halvåret. Så att vi hoppar rätt in i grafen. Och ser här då att index har ju bankindexet då som heter SX3010 då på Stockholmsbörsen. Men det viktigaste här är ju, om vi startar redan här borta, 16 november 2021. Där kom ju toppen och många aktier toppade ju då 22 november. Och framförallt gällde ju det fastighetsaktierna, men där kring. All time high för OMX-index var ju en överdriven våg upp till den 4 januari, bara för att skapa en relation till det indexet också. Intressanta med det här bankindexet är att det droppade ner ända till årslägsta 2022, då, den 7 mars 13.13. Och sen så kom det då det jag vill se som en ABC-våg, alltså en motreaktion upp. Också en avslutande nedgång som landade då på den 15 juli 13.43. 30 punkter över den här nivån, så det var 2-2,5% högre, men inte desto mindre så är det högre. Och här startade uppgången. Och som alltid i en sån här typ av uppgång, oavsett om det gäller banker, fastigheter eller OMX-index, så är första målet 3 månader för att stämma av det hela. Och i det här fallet så är det ju då den 15 oktober om vi är exakta då. Och här ligger ju 13 oktober, 12, 13 och sedan här borta någonstans. Och det är ju då det viktigaste. Efter 3 månader skapas då en högre topp än den topp som i det här fallet var 22 september. Och det får vi ju här som vi ser i en bit in i oktober. Budskapet då blir att nu har 3 månadersrelationen passerats och då går du in i 2 till 3 kvartal. För det är så vi jobbar, eller börsen jobbar snarare. 2 till 3 veckor, 2 till 3 månader och passerade 3 månader som jag nämnde nyss då, så är det 2 till 3 kvartal. Och då är vi ju precis inne så att nu har det passerat eller uppe i 2 kvartal och det gör ju då att om det här bankindex bryter upp över den topp vi hade 12 januari, ja, då får vi en ny högsta notering och då har vi en positiv utveckling in i ett tredje kvartal. Och det är ju ganska logiskt egentligen med tanke på att bankerna har ju sina rapporter, de storbankerna kommer med, om jag minns rätt, SCB den 31 januari och 2 februari har jag för mig att det är Swedbank och så kommer Handelsbanken Nordea där någonstans också i början på november. Och där handlar det ju då om framförallt resultatet förstås, men också hur stor utdelning kommer de här bolagen och bankerna att lämna. Spekulationerna ligger runt 60 miljarder tillsammans då. Sen får vi se då hur marknaden reagerar på det här. 12 januari, ja, för oss då som jobbat här bortifrån med den 12 i det här fallet för bankerna, 13 för OMX-index, kan ju då enkelt konstatera att det är 3 månader i den där rörelsen. Oktober, november, december, januari och så var det på dagen i det här fallet. Det hade varit lika exakt i min värld om det hade blivit fredagen den 13 januari, det spelar mindre roll på detaljnivå på det sättet. Rekylen här och så nu får vi då motreaktionen uppåt. Och det jag jobbar med här då, det är ju framförallt från 16 november, är 14 månader viktigt då i det här fallet. Och ja, det var ju precis det vi hade i de här dagarna. Det föll in mot sin 14 dag. Och nu studsar 14 månader blir det förstås. Och nu studsar det upp och så vi får plocka månaderna vart efter. Och det vi redan ser det är att eller mitten av april kommer att bli en mycket viktig avstämningspunkt. Och då vill jag poängtera också, det är inte så att det ska utgå från att den blir en topp. När jag säger avstämningspunkt så kan det lika väl ha toppat ur, vilket är kanske troligt här med tanke på utdelningar och så vidare. När bolagsstämmorna trillar in då i slutet av mars, så att det hålls uppe.
inför bolagsstämmorna och sen när utdelningarna, om de nu blir kraftiga, avskiljs, så får vi, är bankindex eller bankerna inte så intressanta en tid framöver. Så att det är inte ologiskt att tänka mig att vi får en lågpunkt då. Men jag vill inte förespegla det ena eller andra, men jag vill då beskriva det hela så att vi inte förutsätter någonting. Men det jag förutsätter är att vi får en viktig reaktion i mitten av april. Går vi sen över och tittar på MA100 som är den här kurvan. Den har vänt uppåt, den har brutit MA200 som är den gröna. Och båda är nu stigande. Och det vi vet som av erfarenhet är ju att när avståndet till den, i första hand MA100 blir för stort, ja, då får vi en rekyl som går ner och känner på den här. Men det kan lika väl här borta någonstans på 1700, men den här kurvan kommer att utgöra ett stöd framöver. Och det kan ju vara bra att ha det med sig i bagaget. Och sen hoppar vi över då på stokastikkurvan. Börjar vi med dagsbasis, så vänder ju den ner nu då när index toppar den 12. Säger inte så mycket mer än att det här är ju då viktigt nu att index bryter uppåt om vi ska förvänta oss en fortsatt uppgång. Och det andra är ju att det här indexet då vänder uppåt lite grann, skapar en topp och gör en ny rekyl. Och sen kommer det ett nytt försök. Det är ju då på detaljnivå. Men det viktigaste är ju framöver här att vi får en passage av 1840. Och delmålet blir ju här då 1869 då, som var all time, inte all time high, men högsta då i november 21. Det betyder inte att det måste stanna där, men det betyder att det är ett motstånd i det området eller intervallet kring den nivån. Stokastik på vecka är uppe på hög nivå och i och för sig nu har då den här blå kurvan precis kommit under den röda här. Det är inte positivt på veckobasis ur den synvinkeln, men det är heller inte tydligt negativt, utan det betyder att det kan vara en toppformation på gång. Men det får vi då fortsätta att följa det här indexet så att man får då en klarare bild på det. Den långsiktiga bilden däremot är ju då helt klart positiv sen i somras, eller sensommaren kanske man ska säga. Och den tickar uppåt fortsättningsvis. Så att vad vi har att göra med en långsiktig uppgång och en förväntad toppformation i det medellånga perspektivet. Kortsiktiga, det kan ju som alltid då fladdra fram och tillbaka. Men de kortsiktiga rörelserna är ju intressanta så länge trenden är stigande. Och det var ju det vi fick 15 juli, lågpunkt, högre bottnar här borta. Och sedan så bekräftar det då en stigande trend, och sedan när index då bryter uppåt så blir kurvan oftast, inte alltid, men oftast brantare och brantare. Till slut så går det mer eller mindre rakt upp på slutet innan en toppformation skapas. Ja, det var vad jag ville förmedla den här gången. Och S&P 500 laddar vi upp under helgen här, och lika värde så blir OMX-index som vi kommer att lägga upp under söndagen, troligtvis tidig eftermiddag då förstås. Med det, tack för den här gången och på återhörande.